är redo erbjuder ett stort och brett sortiment inom kakel och klinker, trägolv och badrum. Alla våra produkter är samlade i vårt eget logistikcenter. Detta möjliggör att vi kan leverera ett mycket stort urval av produkter för direktleverans inom 24 timmar. I vårt stora showroom finns hela vårt sortiment samlat för en tydlig överblick. Här välkomnar vi beställaren, arkitekten och återförsäljaren att kika närmare, hämta prover och att få tillfälle till inspiration. Vår långa erfarenhet har gett oss en stor förståelse för våra kunder. Vi vet vikten av snabba leveranser för att kunna hålla uppsatta budgetar och tidsramar. Tillsammans med beställaren eller arkitekten tar vi fram rätt produkter för projekten, var det än är beläget. Vi vet också att olika miljöer ställer olika krav på slitstyrka och kvalitet. Här arbetar vi nära beställaren och säkerställer rätt produktval oavsett vad som ska projekteras. Med rätt grundmaterial kan vi leverera kvalitet och genomtänkt formgivning i såväl helhet som i detaljerna. Aredo levererar till hela Skandinavien, såsom hotellrenoveringar, nyproduktion av bostäder, offentliga miljöer eller enstaka badrum. Aredo. Snabbt, enkelt och tryggt.